Det som satte igång de här bönemötena som vi har för väckelse, det var ju längtan om Azusa Street. Längtan om att få uppleva en väckelse så som den på Azusa Street. Så jag tänkt läsa de allra första ögonvittnesskildringarna från den väckelsen som ju satte igång hela pingströrelsen, hela den karismatiska rörelsen. Och som därför är av yttersta vikt för pingströrelsen och hela den karismatiska rörelsen att känna till och att längta efter. Vi kan inte längta efter något sämre än detta. Vi kan inte sätta ribban lägre än det vi kommer ifrån. Och det som vi vet att Gud kan göra idag, att han inte har slutat sända pingsteld efter Bibelns tid, utan att han fortsätter göra det. Så då i Henrik Engholms bok om Azusa Street så finns den allra första skildringen från väckelsen som han publicerade i sin egen tidning The Apostolic Faith. Och rubriken är Pingsten har kommit. Los Angeles besöks av en väckelse med biblisk frälsning och pingst, så som apostlagärningarna beskriver. Guds kraft har upprört vår stad som aldrig förr. Pingsten har verkligen kommit, åtföljd av bibliska bevis. Många har blivit omvända och helgade och fyllda med den heliga ande. Och de talar i tungor som man gjorde på pingstdagen. De händelser som dagligen utspelar sig i byggnaden på Azusa Street och i kyrkor och missioner i andra delar av staden går inte att beskriva. Och den verkliga väckelsen har bara börjat, eftersom Gud till största delen har verkat bland sina barn och fört dem till pingsten och därigenom lagt grunden för en mäktig frälsningsvåg bland de oomvända. Mötena hålls i en gammal metodistkyrka som delvis hade omvandlats till ett hyreshus, samtidigt som man hade låtit ett stort laggårdsliknande utrymme på markplan förbli ofärdigt. Här samlades ett dussintal varje dag samtidigt som man höll möten på Bonnie Bray Street på kvällarna. Inom kort började Gud uppenbara sin kraft och snart kunde inte byggnaden rymma folkskarorna. Nu pågår möten på Azusa Street hela dagen och långt in på natten och elden sprids över hela staden och till de omkringliggande städerna. Stolta och välklädda predikanter kommer för att undersöka vad som pågår och strax blir deras värdiga ansiktsuttryck förbytta till förundran. Sedan blir de övertygade och många gånger finner man dem nerböjda mot det smutsiga golvet medan de ber Gud förlåta dem. Och göra dem som små barn. Det skulle vara omöjligt att slå fast hur många som har blivit omvända, helgade och fyllda med den heliga ande. Människor beger sig dagligen iväg i alla kompassens riktningar för att sprida detta underbara evangelium. Så står det lite senare i samma uttryck av den här tidningen. Korta vittnesbörd om vad som händer. Det kanske blir enklast att läsa på engelska. För det här är då Fire on the Earth som beskriver väckelsen utifrån vad den här tidningen där Apostolic Faith skriver. Så det är bara, de bara återger olika nummer av den tidningen. Many have laid aside their glasses and had their eyesight perfectly restored. The deaf have had their hearing restored. A man was healed of 20 years of standing. Many have been healed of heart trouble and lung trouble. A little girl who walked with crutches and had tuberculosis of the bones, as the doctors declared, was healed and dropped her crutches and began to skip about the yard.
A Mohammedan, det vill säga muslim. A Sudanese by birth, a man who is an interpreter and speaks 16 languages, came into the meetings at Azusa Street. And the Lord gave him messages which none but himself could understand. He identified, interpreted and wrote in a number of the languages. Som alltså talades då. A brother who had been a spiritualist medium and who was so possessed with demons that he had no rest and was on the point of committing suicide was instantly delivered of demon power. He then sought God for the pardon of his sins and sanctification and is now filled with a different spirit. The gifts of languages is given with the commission, go into all the world and preach the gospel to every creature. The Lord has given languages to the unlearned, Greek, Latin, Hebrew, French, German, Italian, Chinese, Japanese, Zulu, and languages of Africa, Hindu and Bengali and dialects of India, Chippewa and other languages of the Indians, Eskimo, the deaf-mute language, and, in fact, the Holy Ghost speaks in all the languages of the world through his children. Tungotalet var mer än påhittade ord, så att säga. Som vi ju vet, man talar det i existerande språk. Ja. Vi vill avsluta med tillvittnesbörd från samma väckelse. Många frågar oss hur verket på Azusa Street-missionen började. Vem som är dess grundare? Herren är grundaren och upphovsmannen till den här rörelsen. En grupp ödmjuka människor i Los Angeles hade under mer än ett års tid bett om mer kraft från Gud till frälsning för en förlorad och lidande mänsklighet. De visste inte då vad det var de behövde. Men de visste en sak. Människor blev inte frälsta och helade i den utsträckning de längtade efter. De höll regelbundna möten, bönemöten, i hemmen under flera månader. Sen kände de sig ledda av Herren att kalla broder Seymour från Houston och försåg honom med medel för resan till Los Angeles. Det var verkligen en kallelse från Gud, precis som när han sände sin heliga ängel till Cornelius för att den skulle sända bud efter Petrus. Broder Seymour kom och förkunnade dopet i den heliga ande och sa att de skulle samlas varje eftermiddag klockan 3 för att be om ett utgjutande av kraft. Han sa att han ännu inte hade fått pingsten, men att han sökte den och ville att alla de heliga skulle be tillsammans med honom till dess att de alla fick ta emot pingsten. Några ansåg att de redan hade den, men andra var tveksamma som det inte åföljdes av några tecken och nästan ingen blev frälst. De mötte mycket motstånd, men de fortsatte fasta och be om dopet i den heliga ande. Och den 9 april 1906 föll Guds eld över huset på Bonnie Bray Street. Pingsten utgjöts över arbetare och heliga. 3 dagar senare fick broder Seymour ta emot sin pingst. 2 av dem som hade arbetat tillsammans med honom i Houston kom till Los Angeles alldeles innan pingsten föll. De kom uppfyllda av helig ande och eld. En av dem, Lucy Farrow, hade tagit emot sin personliga pingst. Och hon sa att Herren hade sänt henne för att tillsammans med oss lyfta upp den och det är bara sanning. Hon kom med kärlek och kraft och lyfte upp Jesu Kristi blod och all hans fullhet. Sedan dess har elden fortsatt och 100-tals själar har blivit frälsta och helade. Vi kan verkligen se att väckelsen fortskrider. Herren Gud verkar i flera missioner och kyrkor med sin väldiga kraft trots motstånd. Väckelsen har spridit sig till städerna runt Los Angeles, ut i delstaten, till flera platser i de förenta staterna, samt i andra sidan havet. Jesu blod övervinner varje fientlig kraft och makt. Ära vare Gud.
Så ser väckelsen ut. Mm. Och som sagt, vi kan inte lägga ribban lägre än så. Och frikyrkan i Sverige, den karismatiska frikyrkan, måste verkligen göra sig medvetna om sitt ursprung. Vad Gud har gjort bland oss. Mm. Vad Gud kan göra igen. Mm. Mm. Och inte tänka oss att den gråa, halvsovande kristendom som vi ser i Sverige är liksom det normala. Det som det är optimalt. Mm. Den Gud vill så mycket. Mm. Vi tar och ber för det. Mm.